Hallå där allesammans, Swedish Affis här. Och jag är tillbaka med episod 6 av mitt Dortmund-karriärläge. Och har ni inte sett det förra episodet så finns det på min kanal. För att det var inte så många som såg på det. Jag fick inte så jättemånga visningar. Det fick ändå många, men inte så många som det, mina andra videos brukar få. Jag vet inte riktigt varför, men videon finns i alla fall om ni undrar. Men den här första matchen så möter vi Freiburg. Och det här är, Freiburg är inte det bästa laget i ligan. Och vi vill gärna vinna den här matchen för att Bayern München har förlorat en enda matchen. Jag tror de har 10 vinster och 2 avgjorda, jag är inte helt säker. Men vi får en väldigt bra chans här med Schreiber. Vi använder inte Lewandowski för han var trött, utan vi använder Schreiber istället. Men Götze med bollen. Så han är 87 overall nu, så han har väldigt, väldigt bra dribbling. Och Gundogan gör 1-0 efter 35 minuter. Väldigt, väldigt snyggt mål av Gundogan. Och det här Dortmund-laget är väldigt, väldigt kul att spela med. Och det är ett väldigt, väldigt bra lag. För att det finns nästan ingen som är gammal. Jag tror den enda som är gammal är Weidenfeller. Och han använder jag inte ens så mycket. Jag använder honom ibland så att han inte vill lämna klubben. Men jag använder Andres Fernandes. Ja, och han är väldigt, väldigt bra mål. Så ni kommer se snart på en... Ni kommer inte se det, men han är väldigt bra, säger jag. Men 49 minuten. Caligiuri gör ett väldigt dåligt av mig att gå ut med målvakten. Rätt onödigt, och han går förbi mitt försvar och gör mål. Men här hade jag problem med kontrollen, och någon anledning så spelar den inte. Den bara glitchar till, men här så börjar jag spela igen. Och då kommer Subotic, och det räckte inte tyvärr. Och Freiburg gör 2-1, vilket var väldigt slarvigt av mig och onödigt. Varför jag vet inte vad som hände med kontrollen. Men vi kommer tillbaka här 62 minuter in. Royce passar in, och det är, vet inte vem det är. Det är Mario Götze, som faktiskt är väldigt bra i luften också. Han är bra på bollen, bra i luften och väldigt bra skott. Så han är väldigt bra överallt. Och det är ett snyggt mål av honom. Och vi har också ett byte här för att försöka få vinsten. Vi tar in Groyskruf och Leitner. Men det händer ingenting med de byterna. Och matchen slutar 2-2, och vi förlorar 2 poäng. Vilket inte är så bra om vi vill försöka vinna ligan. Men vi får ett offer här för Belgien. Och jag väntar med det. För jag vill att ni ska skriva i kommentarerna om jag ska ta det eller inte. Jag tror inte jag ska ta det. För att jag vill inte riktigt spela internationell manager i detta karriärläget. Utan jag vill bara se hur bra Dortmund kan bli. Men om det är jättemånga som skriver att de vill att jag ska acceptera det, så gör jag det. Men vi möter Benfica i Champions League. Champions League-gruppspelet. Och vi leder gruppen med 7 poäng. Och Chelsea har 6 poäng. Och Benfica har 4. Men första halvleken hände ingenting. Det var en tråkig halvlek. Benfica är ett väldigt bra lag i försvaret. Inte så jättebra på anfallet. Men efter 47 minuter gör jag ett misstag här i försvaret. Och Cardoso, som är väldigt, väldigt bra på FIFA. Inte det snabbaste, men skott är sjukt bra. Gör 1-0. Och 1-0 är faktiskt så den här matchen kommer att sluta. Så vi förlorar en match i Champions League-gruppen. Och det är inte bra, för den här gruppen är väldigt, väldigt jämn. Och nästa match som kommer vara mot Chelsea, så vill vi gärna vinna den. Hoppas i alla fall på det. Men vi simulerar matchen mot Stuttgart. Jag vet inte varför jag simulerade den. Jag tänkte bara jag hade lust. Vi var på hemmaplan och de låg inte så bra i ligan. Men Stuttgart är ett väldigt, väldigt, väldigt bra lag, så... Marco Reus gör 1-0 efter 13 minuter. Och det ser helt okej ut just nu här. För att Sakai får rött kort för Stuttgart. Men Okazaki gör 1-1. Och det var inte så bra så här. För att vi kommer inte göra något mer mål. Och matchen kommer sluta 1-1. Och vi tappar nya 2 poäng. Och det här ser inte så jättebra ut. Men den här matchen mot Augsburg spelar jag. Och den här matchen vill jag verkligen vinna. Krossa dem. Ja, det kommer bli många mål den här matchen, så säger jag bara. Vi får en drömstart här. Gundogan, djupledsboll till Marco Reus. Stenhårt skott. Och det är 1-0 efter 3 minuter. Ett riktigt, riktigt fint mål av Marco Reus. Eller, ja, jo, Marco Reus. Jag är helt säker på att han heter så. Det är säkert fel, men skit i det. Och vi får en väldigt bra start här. Men som ni ser, Groyskruf, jag kan inte säga det namnet, gör ett väldigt, väldigt fint långskott. Och jag visste inte att han har så bra långskott, men han har väldigt, väldigt bra långskott. Och det är ett väldigt snyggt mål av honom där. Och som ni ser på reprisen, så är det inte det bästa av målvakten, om jag ska vara helt ärlig. Som ni ser här, det var inte det bästa gjort av
Augsburgs målvakt. Och här ser vi Leitner, passar inte Reus, och Reus vänder om, försvaret hänger inte med, stenhård högerfot i högra krysset, väldigt snyggt mål efter 26 minuter, och vi leder med 3-0 på bortaplan, och det är en väldigt, väldigt viktig match att vinna. Alla matcher är viktiga att vinna för att Bayern är så himla bra på FIFA, och på riktigt, de ligger ju överlägset etta på riktigt också. Men 74 minuter in, jag tog in Bayner, jag visar inte, men han är ung spelare och jag vill att han skulle få en chans här när jag leder med 3-0. Och han gör en väldigt, väldigt fin passning till Leitner som gör 4-0 efter 26 minuter. Och han, Bayner, är helt okej, jag tror han är 18-19, någonting sånt. Och han är 63-64 overall, men han är fortfarande väldigt bra. Här ser vi honom igen, passar Bender, Bender vänder om och sen sten och skott. Inte det bästa av målvakten igen, men det räcker ändå. Och det är ett väldigt, väldigt snyggt mål. Men det här kommer vara slutet av episodet. Augsburg får ett mål tillbaka, men det räcker ändå inte, för vi vinner den här matchen. Vi vinner den här matchen rätt så överlägset till slut med 5-1, tror jag. Jep, 5-1. Men jag hoppas ni tar om detta episodet, och vi ses. Hej då.